Välkomna till detta event. Välkomna. Idag ska jag dela en viktig sak som är karma. Karma är någonting som vi alla har, någonting som vi alla påverkas av varje dag. Positivt och negativt. Så jag kommer om 6 minuter och börja och dela mig djupgående. Först vill jag bara kolla så att connectionen är bra. Ni kan höra mig, ni kan se mig och att allting flyter. Så let me know i kommentarerna om ljudet är bra, om bilden är bra. Så kan jag snart sätta igång. Det ska bli jättekul att dela om ämnet karma. Hör och ser. Betyder att dina ögon och öron fungerar korrekt. Det är fantastiskt, Alessandra. Nej, jag bara skojar. Det du kan göra, Alexandra, är att du kan titta, för det är några personer som har vilja vara med på det här eventet. Så jag har inviterat dem till gruppen, så du kanske bara kan godkänna dem så att de kan vara med och lyssna. Yes, nice. Kul att se dig här igen, Celine. Grymt. Så ni kan redan nu tänka ut om ni har några funderingar om karma som ni har tänkt på, som ni vill ha svar på. Så förhoppningsvis kan jag hjälpa er att få svar på de frågorna under den här timmen, så att ni kan få mer klarhet i era funderingar. Härligt, Nancy. Välkommen, roligt att se dig här. Så vi ska gå djupt i karman idag. Vi ska gå djupt i karman och gräva. Och jag kommer att avsluta såklart med meditation, mantra och healing, så att ni kan få lite bukt på karma, va? Så jag hjälper er att få en boost lite senare, så att ni kan börja och transformera den här karman. Så yes, vi ser hur många som joinar. Vi har några minuter kvar, så ingen stress till någonting. Så det är jätteroligt att vara med här igen i Harmonikällan, och jag kommer gärna tillbaka med ytterligare lives om ni önskar. Jag kan vara med och prata om precis vad ni önskar. Så här på helgen passar det väldigt bra. Så just let me know om ni har topics som ni vill fördjupa i det, så kan jag jättegärna vara med och dela här på helgerna. Härligt, Karin är med, vad roligt. Kul att se dig igen, Karin. Tack, Celine. Tack. Så vi väntar ett par minuter till och ser om det är några fler som ska vara med och lyssna från början. Vi har en jättefin tavla i bakgrunden, ser ni den? Det är på Sarasvati. Den kom till oss igår genom mannen som äger det stället vi bor på här i Bali. Och han har gjort och gör massvis av fin konst. Så vi har bett honom att samla ihop alla gudar och gudinnor som man har, alla andliga målningar. Så ska vi lägga upp det på vår hemsida för att hjälpa honom att få inkomst. Och
har samarbetat med andra konstnärer här i Bali också, så att vi kommer att lägga upp den konsten på vår hemsida. Så om det är någon som är intresserad av konst så kommer ni kunna ha möjlighet att köpa konst från Bali, där vi också hjälper och stödjer människorna här nere i Bali under den svåra tiden som är just nu. Så ska vi se, spännande tema. Hej Elena, roligt att se dig här också. Yes, karma är väldigt spännande och väldigt fascinerande när vi verkligen börjar djupa oss i det, va? I början så är det like, karma, yeah, do I believe it, do I need to believe it? Och sådär. Yes, dela hemsidan. Yes, det kan jag göra. Jag kan skriva min hemsida i chatten. Och vi har precis, för vi har haft massvis av onlinekurser och annat material förut, men vi har haft en break på det. Och nu har jag precis fått över de kurserna till vår hemsida, så ni kan klicka på courses uppe i menyn. Så kan ni se alla möjligheter av kurser som vi har tillgängligt. Där ni får tillgång till de flesta kurser är faktiskt på svenska, som kan vara lite lättare om det är många som har problem med engelska. Så jag ska lägga i så har vi hemsidan där, så kan vi sätta igång. Okej, så vad är karma för någonting? Är det någonting som vi tror på? Är det någonting vi måste tro på? Är det någonting som kommer från buddhismen? Vad betyder det? På vilket sätt har karman effekt med oss i form av hur planeterna ligger? Hur är våran hälsokarma, våran ekonomiska karma, karman genom relationer, jobb, andlighet? Allting är karma, mina vänner. Karma betyder handling. So there is an action, and from that action, a reaction. Det är ganska enkelt. Som man sår, som man bäddar får man ligga. Right? Så ni kan titta, till och med i Bibeln så står det olika typer av quotes som visar oss att gör du så här så blir det så här. Du, precis som många andra, har haft många inkarnationer. Du har haft många liv. De 3 närmsta liven som du har haft, dina 3 närmsta inkarnationer, är de som har skapat den individen som är du idag. Okej? Så karman samlas ihop från liven, från det andra till det tredje till detta livet, om vi ska kalla det det 4:e livet av dessa 3 liv, har då samlat ihop sig ihop olika typer av handlingar. Du har gjort bra saker, du har gjort dåliga saker. Saker och ting har hänt dig ekonomiskt, saker och ting har hänt dig på ett andligt plan, saker och ting har hänt på många olika sätt. Så den rätta modern, den rätta fadern dyker upp för att passa ihop med precis dina tidigare handlingar, din karma. Precis när inkarnationen sker, voilà, planeterna står på ett speciellt sätt. Väduren ligger på ett speciellt sätt i månen. Solen har en viss connection. Solen representerar Atman, själen. Så hur solen ligger har att göra med hur din själ utvecklar sig under livets gång. Så de olika planeterna har karmiska saker som ligger för dig, beroende på hur de står när du föds, beroende på hur de rör på sig och förflyttar sig genom ditt liv. Så när du är 15 år kanske det sker en händelse av att planeter rör på sig på ett visst sätt. Och de här planeterna påverkar dig karmiskt, positivt och negativt. Vissa planeter gör att din hälsa påverkas. Vissa planeter gör att din ekonomi påverkas, dina relationer, ditt jobb,
Och vissa planeter påverkar din andlighet, personliga utveckling och så vidare och så vidare och så vidare. Så det är nyttigt att förstå sig på astrologi, och då rekommenderar jag att ni förstår er på vedisk astrologi om ni vill fördjupa er lite grann, för då kan ni verkligen få en djupare förståelse hur karma ligger och varför vissa saker och ting händer. Jag ser att en del postar om jag har så otur och saker och ting bara går emot mig. Det kan faktiskt vara så att en planet ligger och skurrar rejält för dig just då. Och det kan vara under 4 månader, det kan vara under 4 år. Det är väldigt olika och väldigt individuellt beroende på vilken planet. Ibland går planeten åt fel håll. I retrograd som nu har vi Jupiter, Saturnus och Venus som går bakåt. Right? Och det påverkar hela planeten, det påverkar oss individuellt. Så karmiskt ligger det någonting över hela jorden just nu i form av coronan, i form av saker som ska upp till ytan, i form av rasism och annat. Så allting är karma. Både på ett högre kosmiskt plan, på ett plan över planeten och på ett plan individuellt. Så när du förstår dig på karma så kan du också lättare komma till acceptans. It's just karma, I accept. Okay. How can I do better next time? Why is life so favorable now? Okej, det beror på att planeterna ligger så här och jag har skapat det här, vilket har gjort att den planeten ska stå precis så här nu för att saker och ting ska gå bra för mig. Så, du har 3 olika typer av karma. Den första karman heter prarabdha karma. Prarabdha karma är det som står skrivet i dina händer och din panna när du föds. Ödets karma. Du har ett öde skrivet. Okej. Prarabdha karma. Sen har du någonting som heter kriyaman karma. Och det är den karman du skapar på daglig basis här och nu. Det skapas en ny karma hela tiden. För du gör saker. Du tänker saker. Du utför handlingar fysiskt, emotionellt och mentalt hela tiden. Dag in och dag ut. Sen så har du någonting som heter sanchit karma. Sanchit karma är dina tidigare liv. Så du har ditt öde som du jobbar med, det skapas ny karma och du har dina tidigare liv. Så vad kan vi göra för att rensa våran karma? För målet är ju moksha, målet är ju frihet. Att vi ska bli fria från detta karmiska hjul. För du har återinkarnerats gång på gång på gång på gång på gång. Väldigt många gånger. Till slut, vi som människa är den högst utvecklade varelsen. Så en vacker dag kommer du att kunna lämna jordelivet för gott. Du inte behöva inkarnera och gå igenom karma. För vad skapar karma? Jo, det skapar lidande. Negativ karma skapar lidande för dig. Det skapar lidande för andra på många olika plan. Så har då karma effekt på olika varelser? Ja, det har den. Så eftersom människan är den högst utvecklade varelsen så är det inte så ofta som att om du säger att du utför dåliga handlingar som människa, det måste vara en väldigt hög grad av negativ karma som du utsätter andra människor och varelser för. Då kan det vara så att du är tvungen att hoppa tillbaks och bli djur igen. Och det är olika nivåer på alla arter. Och de olika nivåerna på arterna, reptilierna, djuren, fåglarna och människan har också olika element. Så vattenelementet är connectat till plantriket. Så genom att du är vegan, genom att du är vegetarian, så skapar du minst möjlig karma. Karma kommer också genom maten du äter. Så en hög rekommendation är att bli vegetarian, för då håller du dig renare och du lägger inte in mer negativ karma i din ryggsäck. För varje djur som dör som du äter har du ansvar för. Ger du ditt barn fisk har du ansvar för den karma. Ger du din mamma en god munsbit av en köttbit som du tycker är gott, så har du ansvar för lidandet och dödandet av just det djuret. Det läggs på
och det skapar lidande och det läggs på i din karma-ryggsäck, vilket gör att du inte blir totalt pure. Det är fortfarande ignorans. Av att äta djur är fortfarande ignorans på ett visst plan. När du är mogen nog, it will disappear. You want to become pure and you will be pure. Så det är det är spirituell science som du bara kan uppleva genom att du går igenom det själv. Så plantriket har ett element, vilket är vattenelementet. Sen så går du upp ett steg. Så från att du har varit planta, du kanske har varit en kaktus, du har varit en blomma, this and that, right? Så går du upp en nivå och du blir reptil. Det kanske blir en orm eller du blir en liten insekt, en liten varelse som inte har speciellt hög intelligens, som inte har speciellt utvecklat nervsystem för att kunna hantera ett högre medvetande. Från där så går du upp och du blir ett fågeldjur. Du kan flyga. Du får vingar. Från att vara reptil och ha jordelementet och eldelementet inkluderat så hoppar du upp och blir alltså ett fågeldjur. Där du får luftelement, du får jordelement och du får vattenelementet. Sen går du upp och du blir däggdjur. Elefant, giraff, gris, hund, katt, you name it. 4 element. Jord, eld, luft, vatten. Du går upp ytterligare en nivå, du inkarnerar vidare upp. Handlingarna har nu tagit dig, karman har nu tagit dig in till den mänskliga boningen. Du upplever att vara människa för första gången. Med 5 element. Space, eter, akash. Det 5:e elementet är vi människor inkluderade i. Det finns inte i de andra varelserna. Nervsystemet som vi människor har är på en mycket högre utvecklande grad än vad för exempel en giraff har. En höna har, en fisk har. Genom att du äter fisk så sätter du upp en stark hetta i ditt nervsystem. Vilket inte är positivt. Så genom att undvika att äta fisk så håller du ditt nervsystem avskilt och det kan fungera bättre. Nervsystemet har olika nivåer som är kopplade till varje element som ligger som 5 linjer i en panna. När nervsystemet, det kan vara så att ditt nervsystem är utvecklat på ett visst plan, men på ett annat plan är det inte det. Det kan vara så att du fungerar väldigt bra på ett plan i livet, men så kan det vara så att socialt så fungerar du inte. Nervsystemet har inte utvecklat sig helt. Vilket också har med din karma att göra. Så allting är karma. Allting är karma, handling. Så vad kan vi göra för att göra oss av med karma? Mantras, rena oss, bli vegetarianer, praktisera meditation varje dag, praktisera yoga. Vegetarian, yoga, meditation, mantra är 4 nycklar för att rensa din karma. Den 5:e nyckeln är mästaren, gurun. När mästaren, gurun kommer in i ditt liv, då förändras allting. Din far och mor gav dig den fysiska födelsen. Mästaren ger dig din andliga födelse. Före du har mött din mästare så har det inte ens startat andligt. Så det är också någonting, när du möter din mästare så hjälper han dig, hon dig, att förlösa din karma. Och det kan ske på många olika sätt. Men när mästaren kliver in och börjar att jobba med dig, när du har mästarens blessing, då tar saker och ting fart ordentligt. Utöver det så finns det kriyas, det finns olika typer av övningar vi kan göra för att rensa oss och för att börja bearbeta karma som vi har. Det första vi behöver göra är, precis som jag nämnde förra veckan, är att alltid vara observant över vad vi tänker och vad vi känner. It's like first step, it's like the yamas and the niyamas. Vi börjar att bli medvetna om vad vi tänker och vad vi känner. Varför känner jag så här? Varför tänker jag så här?
Dina tankar är kopplade till dina förfäder. Så beroende på var du ligger idag, ekonomiskt, eller andligt eller vad det nu kan vara, så hör det ihop med hur dina förfäder har haft det. Så du har också en individuell karma och du har också karma med dina förfäder som kan plåga dig. Eller kan välsigna dig. Så det man kan göra är att man kan göra pujas, homas, det är alltså ceremonier du gör med eld till olika planeter, till olika gudar och gudinnor, med mantra för att lösa upp den här karman, för att lätta på. För det kan vara så att Saturnus sitter väldigt illa i något av dina hus, vilket påverkar din hälsa, påverkar någonting annat. Så då kan du göra en ceremoni till Saturnus, vilket gör att det lättas lite grann så det inte blir så himla jobbigt för dig. För många av oss, vi går igenom jobbiga saker, vi alla gör på olika plan, eller hur? Vi alla är människor, vi alla går igenom olika tuffa saker under perioder i livet. Det är aldrig bara rätt upp, utan det går like this, like waves. Så precis som vi har Kali Yuga, Dwapara Yuga, Treta Yuga, Satya Yuga. Det är 4 tidsåldrar. Så Kali Yuga var den mörka tiden. Dwapara Yuga, dualitet. Treta Yuga, Satya Yuga, the era of truth. Så från att du går från Kali Yuga till Dwapara Yuga, till Treta Yuga, till Satya Yuga, there's a big gap. Du kan inte gå från Kali Yuga till Satya Yuga. Du kan inte gå från den mörkaste tiden som var, jag tror det var cirka 500 år före Jesu tid och 500 år efter Jesu tid var den mörkaste tiden på planeten. Djup Kali Yuga. Du kan inte gå från där till the total era of truth. Tusentals av år senare, like in one day. You can't not have a planet with full enlightenment and truth. Så det som sker är att vi går från Kali Yuga, Treta Yuga, Kali Yuga, Dwapara Yuga, Treta Yuga, Satya Yuga. Satya Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, Kali Yuga. Om ni tänker er att Satya Yuga är en full flaska med mjölk. Treta Yuga, 75% mjölk, 25% vatten. Dwapara Yuga, 50-50. Kali Yuga, 25% mjölk, 75% vatten. Så för att få funka helt, det går i vågor. And that's his life. Waves. Vågen behöver havet för att existera. Havet behöver inte vågen för att existera. Du är vågen. Du är vattendroppen. Vågen är mästaren och havet är Gud. Och här går vi upp och ner i olika perioder och vi upplever saker och ting. Positiva saker, negativa saker. Ni vet när man ligger på sjukhus och ni har den här apparaten som helt plötsligt bara är rak. Then you're dead. När hjärtat fungerar, den går upp och ner. It's life. It's up and down. Beroende på din andliga evolution så hanterar du dina emotioner, du hanterar din mind, du hanterar de fysiska åkommorna lättare eller svårare. Om du är fast i dina emotioner, om du är fast mentalt, om du har svårt med ditt ego, så kommer alla svårigheter som kommer till dig att vara ett problem. Du kommer inte kunna hantera dem för du har en attachment till det. Attachment är att du är fast till det, du lider av det, du tänker på det, du känner det. Something happened, you just detach right away, you're free. Det har med din nivå av din mind att göra. Så, karma. Allting är karma, förblir karma. En vacker dag går du in i enlightenment, moksha, och du frigör dig från det karmiska hjulet. Du behöver inte längre återinkarnera. Du kan välja att komma tillbaka som en blessing för mänskligheten. You don't have to, but you can do it. Annars så måste du tillbaka, för du har gjort vissa typer av handlingar som du måste slutföra. Så därför du kan se att du möter vissa typer av människor igen, situationer igen. En del vill hämnas på dig, en del ska du vara tillsammans med, som kanske mor och far, älskare, bror, syster, för att gå vidare igen.
it's a natural flow of life. Så vi behöver lära oss att släppa taget om saker och ting. Vårt ego först och främst. Familj, saker, emotioner, tankar. Och frihet börjar uppstå. Som en rekommendation för att ni ska utveckla er totalt är mantra, meditation, yoga, bli vegetarianer. Sök efter Gud, sök inte efter materiella saker, för det kommer aldrig att ge er lycka. Det kommer skapa mer attachment och mer lidande. Så jag vill ge er en meditation med mantra nu. Jag har delat grunden av karma. Och efter meditationen så tar vi frågor och svar där ni kan ställa frågor gällande det jag har pratat om eller annat som kommer upp. Så kan vi fördjupa oss ännu mer med karma och hur vi kan lösa upp karma på bästa sätt. Okej, så om du sätter dig behagligt. Bara kom i kontakt med din andning. För det är så att andning, Gud andas genom dig. Du andas alltid, men du inte alltid blir medveten om det. God is in the breath. Breath is life. Life and mind is connected. Så när du får stabilisering på din andning så lugnar sig sinnet. Du har mycket karma i din hals. Så jag ska jobba med ett mantra för att rensa upp karma i din hals. Och du ska få ett mantra för att rensa bort karma och ignorans i dina ögon. Ha all uppmärksamhet i din hals och börja visualisera ett blått ljus, ett mörkblått ljus i ditt halschakra. Och detta ljuset rör sig med sols i ditt halschakra. Och det börjar sakta men säkert att mjuka upp din hals, ditt halschakra och börjar att rensa upp karman i din hals. Så jag vill att på varje andetag du tar in att du känner hur andningen kommer längst ner från savannskotan och går upp genom ryggraden fram till din hals. Där du jobbar med karman. Och nästa gång du andas ut så låter du den andningen gå ner i ryggrad igen. Tirunilakantam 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 Makarel Shivaya Namah Tirunilakantam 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 Makarel Shivaya Namah Tirunilakantam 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 Makarel Shivaya Namah. Och upplev hur det kommer in healing i din hals. Detta blåa ljus löser upp karman i din hals.
flyttar nu din uppmärksamhet till ditt högra öga. Ditt högra öga fylls nu med ljus. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Och gå nu till ditt vänstra öga. Vänstra ögat fylls med ljus. Om Gam Ganapataye Namaha. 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 Så dina två ögon är nu rensade för negativ ignorans. Ignorans i form av seende för vem du är. För att kunna se klart. Så vi har nu rensat upp dina ögon så ditt medvetande blir mer klart. Så att du kan se bättre. Nu går vi längst ner i ryggraden. Jag vill att du följer andningen upp i ryggraden med detta mantra. När vi andas in är det prana, när vi andas ut är det apana. Så inandningen kommer ge dig dharana, dhyan, samadhi, alltså koncentration, meditation, bliss. Utandningen rensar gammal negativ karma ut. I din ryggrad är det kodat på ditt DNA, dina tidigare liv, dina tidigare händelser, alltså din karma. Så genom att vi jobbar i våran ryggrad så jobbar vi med att rensa ut negativ karma och expandera vårt medvetande på samma gång. Så på inandningen så följer du bara detta sound upp i ryggraden och ner i ryggraden. Så du andas in, energin går upp i ryggraden, du andas ut, energin går ner i ryggraden. Så detta är soundet du ska ha på när du andas in. Och vi andas ut. Andas in upp genom ryggraden. Följ ljudet. Andas ner i ryggraden, följ ljudet. Slappna av. Upplev hur du känner dig i ryggraden, hur du känner dig i kroppen. Hur du känner dig i halsen och i ögonen. Och när du är redo så öppnar du sakta dina ögon och kommer tillbaka igen.
Så nu har vi jobbat med karman. Ni har fått en liten section med förståelse om karma. Och vi har arbetat med karma. Nästa steg är frågor om karma. Så är det någon av er som har frågor, ni vill dela den upplevelsen ni har haft, så är ni välkomna att göra det. Så ska jag jättegärna hjälpa dig att svara. Det kändes väldigt skönt och avslappnande, som att en tyngd lyfts ifrån den. Okej. That's very good. Varsågod, varsågod, varsågod. Mantras är ett fantastiskt redskap som ni kan använda er utav varje dag. Ni har möjlighet att ha en privat timme med mig där jag kan initiera dig för ett privat mantra, personligt mantra för dig som kan hjälpa dig. Jag kommer också imorgon att gå live på min sida klockan 9 svensk tid och prata om just mantra. Hur mantra kan hjälpa oss i vårt vardagliga liv. Både emotioner, mentalt, för att manifestera och aktivera olika delar av kroppen för exempel. Så tuna gärna in på min sida imorgon. Är ni inte vän med mig så adda mig gärna så du kan få tillgång. Gratis event imorgon också där jag ska prata om mantra, där det blir avslutning med healing och mantra i olika delar av kroppen. Så det rekommenderar jag att tuna in på om ni är intresserade. Okej, så jag ser att det kommer lite frågor. Varsågod Cecilia, varsågod Celine, Elena. Jag är glad att ni tunar in. Ni är här, vi är här tillsammans. Så kan du prata lite om offermentalitet gällande karma? Yes. Så vi tänker i form av att I am the victim. Det är synd om mig. Det finns olika delar av det. Du har en person som kanske är narcissist, som har narcissistiska drag, som intelligent sätt använder detta. Sen kan du ha människor som har haft en speciell uppväxt, till exempel med mor och far. Man kanske inte har blivit sedd. Åh, stackars mig, det är så synd om mig, för att mamma och pappa såg det inte. Eller det kan vara andra trauma som har präglat dig under din uppväxt. Eller tendenser från dina tidigare liv som gör att du känner att åh, det är så synd om mig, det är så synd om mig. Allt är kopplat till ego. Emotions, ego, mind. Så är du medveten om att du sätter dig själv i att du är ett offer. Vad vill du vara offer för? För att du vill bli sedd. Det är inte synd om dig. Inte mer synd om dig än någon annan. Men det kan behövas en awakening för att vi ska se det. Ofta kan det vara att vi kanske möter människor som är i den här kvaliteten. Och de kvaliteterna kommer ifrån beroende på hur planeterna ligger. Beroende på vad du har gjort tidigare. Beroende på vad du upplever. Så that's the karma in it. Right? Och sen har du andra människor som kanske är narcissister eller de är psykiskt aktiverade på andra sätt som gör att de använder det här till att utnyttja andra människor. Och då är det viktigt att man ser om det inte faller offer för det. Att vi känner att jag måste hjälpa dem eller jag måste göra så. Right? Det kan också ligga karmiskt att vi känner att I want to help. Vi alla är victims av att vilja hjälpa. Men först måste vi hjälpa oss själva. Så är du, Celine, eller någon annan du känner i offer i dig själv, get rid of it. It's just ego, emotions, stuff that we don't need, som inte kommer serva ditt högsta bästa. Så det bästa är att bara get rid of it. För det är ingen
föder ingenting gott, om man säger så. Du kommer bara skapa mer lidande, att det alltid är synd om dig. Synd om vem? You're identified with something. That poor little child, stackars lilla den och den, right? Identifiering som skapar lidande. Falsk verklighet. Ångest har med din mind att göra, Elena. Mind and emotions. När mind och emotions blir too heavy, it's like a big burden coming in, like a big earthquake coming in your emotions and mind. Du kan ha ångest. Du har skapat en handling. En handling är fast i dig, som gör att du kanske vill ta det till ditt egna liv. Jag har varit på gränsen att ta mitt egna liv bara för ett år sedan. Jag har också haft ångest. I know how it is. And I know how to withdraw from it. It's the practice. Så ångest, alltså det är praktiken som hjälper oss att ta oss ur detta. En psykolog kommer dalta med dig fram och tillbaka, men någon som kan verkligen, när du kan göra din egna praktik, så kommer du att move beyond it, för du kommer att bli mästare över din mind, mästare över dina känslor och emotioner, vilket gör att ångest has no chance to survive. Så det handlar om att bemästra mindet, bemästra emotionerna, så kommer ångesten att försvinna. Så ångest är kopplad till händelser, tankar, känslor, emotioner som sedan skapar denna kaotiska upplevelse i oss som gör att det blir väldigt, väldigt illa. Varsågod, Maj-Britt. Kunde känna när vi fyllde på med vitt ljus i ögonen hur ögonen blev större och även tredje ögat kändes så klarare. Tack för en fin meditation. Varsågod, Nancy. Ja, så när vi för ljus in i våra olika sinnesorgan så jobbar vi också med vår astralkropp. Vi jobbar med elementen. Vi jobbar med synen, med hörseln, med smaken, med lukten. Så vi jobbar i astralkroppen också. Astralkroppen existerar av 19 olika element. Fysiska kroppen av 16. Tillsammans är det 35 som är ihop med den kausala kroppen som har med det tidigare liv och det framtida liv att göra. Så genom att vi jobbar med de delarna så jobbar vi med astralkroppen. Och i astralkroppen har vi också ego, intelligens, ignorans, emotioner som kan prägla dig. Spara liven. Yes, I will save it. Jag kommer lägga upp den på min hemsida så att den alltid finns tillgänglig för den som vill lära sig mer om karma och tuna in. Är det några fler frågor så feel free att ställa dem nu. Ni har också möjlighet om ni vill ta emot healing av mig och få denna transformation på en daglig basis att göra det. Jag har program där du kan få healing en månad, 6 månader eller ett år till ett väldigt, väldigt billigt pris. Så du kan få healing en månad för 1000 kronor. Du kan få healing 6 månader för 2000 kronor. Du kan få healing ett år för 4000 kronor. Du får alltså healing varje dag. Är du intresserad av det så kan du höra av dig. Så kommer jag hjälpa dig på daglig basis, vilket kommer att kunna eskalera dig framåt på många, många olika plan. Både emotionell, fysiskt, psykiskt och på det andliga planet. Om du kan få ångesten och försvinna med mantra. Mantra kan hjälpa dig, ja. Det beror på din nivå av din mind, Elena. Det beror på hur utvecklad din mind är. En person som aldrig har jobbat med mantra, en person som är väldigt fast i sin mind och bara sitter och chantar mantra, det är inte så lätt. Men om du har gjort massa spirituell praktik innan, massa års av jobb med meditation och annat, så kan mantra hjälpa dig. Mantra hjälper dig, men till en viss grad av vad du klarar att förstå där och då. Så mantra hjälper dig alltid. Mantra, protection of the mind. Jag kommer gå djupare in på det imorgon. Men mantra är som ett skydd för din mind. Så ja, det hjälper dig. Men it's not enough. You need to do more. Har du fortfarande ångest så behöver du meditera varje dag. Mantra varje dag och göra
yoga varje dag. Håll dig pure. Fokusera och inte gå in i ångesten. Låt ångesten vara här borta. Ångesten är inte du. It's just a storm of something, right? It has nothing to do with you. Så när du kan distansera dig från det and like see it from a deeper point of view, it can touch you. You can laugh about it. Underbart att få ta del av din kunskap, tack. Hoppas innerligt att du kan spara den live. Yes, I hope so too. Jag tror den var ganska informativ om karma i sig som man kan ha nytta av. Så jag kommer att spara den och lägga den på min hemsida www.shivasidananda.com. Där har jag en flik som heter Resources. Där jag lägger upp events och webbinar. Och en del är på engelska, en del är på svenska. Och det kommer säkert komma några på spanska framöver också. Så okej, så din mind är utvecklad med mantra och så vidare. Ja, okej. Så hur vet du om din mind är utvecklad? How do you know? Let's have a test, my friends. Jag är så rastlös och jag har mycket svår sjukdom som blir jobbig när jag ska göra tack och jag provar. Yes, är du rastlös min vän så är din mind inte utvecklad. Simple as that. Så vi måste vara försiktiga med ignorans, vi måste vara försiktiga med ego. I am this, I have come so far. No, you have not. Go deeper into meditation and practice more. När du är i kontakt med mig så kommer jag aldrig att smeka dig på kinden, utan jag kommer att säga sanningen så som det är, för att jag vill att du ska transformeras till ett bättre jag, en bättre förståelse av vem du är. Att expandera ditt medvetande, inte smeka ditt söta lilla ego. Det gäller er alla som lyssnar. That's the thing. Otherwise, how can you grow? När du är med dina vänner, de kommer alltid säga åh, så. En annan kommer säga åh, så du är så fantastisk och bla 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 bla. But someone who has a deeper seeing knows how to penetrate through that illusion, that ignorance, to open up even more. Ni vet, ibland så postar någon en ny snygg selfie. Bara, wow, du är så snygg, du ser så hälsosam ut. But if you take a proper look, remove the eyes that's covering the consciousness, you can see that that person is not healthy. That person has an issue. You can see when you develop yourself, you can see more. So just be careful med att sätta er på höga hästar. Ta det lugnt. Jag behöver inte bevisa någonting för någon. Allting är fint, perfekt, precis som det är. Om man till exempel har en familjemedlem eller nära person som man har haft en svår relation till men sen så släpper det och accepterar att det är så, frigörs det något då. Men att, ska vi se, ursäkta, jag ska vara. Men att man själv jobbar och läker sitt sår och även förlåter men accepterar den andra personen och har sitt att jobba med, frigörs energi då. Jag gjorde så och kände stor frihet att släppa taget. Ja, det kan vara så att man har en viss typ av karma som är negativ under en period i en relation. Till exempel jag och Laila, de första 2 åren, vi bråkade enormt. Jag kan knappt förstå att vi fortfarande är tillsammans, hur mycket vi har bråkat. Right? Men that's not the case today. För vi hade gammal gruff, right, in the beginning that needed to be cleansed out. Laila hade en relation innan i 12 år och de bråkade mindre på 12 år än vi gjorde vår första månad. So it's depending on the relations and the karma, ja. Så det har med det att göra. Så energi frigörs när den karman är slut, så öppnas det upp till en mycket lättare energi. Och det kan ha att göra med att ni ska fortsätta ha en relation eller att relationen bryts, så att det är klart. Right? Ni har gjort det rätt. Ni har gått igenom det tuffa, det fina, it's done. Right? Alltså det frigörs för dig och det frigörs för den personen också, givetvis. Men beroende på nivån den personen ligger på så kanske inte personen förstår det. Så när du förlåter dig själv, it's very, very good. Hug yourself, forgive yourself for everything you felt was wrong. Right? It's very good. Feel yourself, love yourself. Right? Men det är inte möjligt att den andra personen kanske känner det.
Det är inte möjligt att personen kanske upplever om du förlåter den för den negativa dåliga handlingen du gjorde. Forgive them, Father. They don't know what they are doing, sa Jesus när han hängde på korset. Förlåt dem, de vet inte vad de gör. Hur många av dem tror ni förstod det budskapet där? Hur många av oss förstår även det budskapet idag? Men om du gör det så frigörs energi för dig och det frigörs för den andra personen också, men inte alltid att man kanske ser det och upplever det direkt. Det kan ta lite tid. Vissa kan bära på ilska och frustration väldigt länge medan andra bara kan släppa det efter ett par sekunder eller en minut. Så det är också väldigt individuellt. Vi kommer lite på väg efterhand men har svårt att vara i nuet. Har du svårt att vara i nuet så är det väldigt bra att meditera, väldigt bra och chanta mantra. And work. Meditation var här och nu. Det är bara här och nu som finns. Ångest, oro ligger i framtiden, i dåtiden, depression, dåtid. Right? Vi passerar nuet hela tiden, dit och dit och dit och dit och dit. We gotta be here. Här och nu. Allt som finns. Ja, det är praktik och det tar tid. Så ha tålamod. Bli en full utblommad lotus sker inte på en dag. Spara liven snälla, kunde inte lyssna från början och har migrän. Yes, den ska sparas. Antagligen ligger den kvar på er sida här och kommer upp på min hemsida direkt jag är färdig med denna session. Så kan ni lyssna igen. Jag sitter på lägsta åsnan av dem. Okej. Från den lägsta åsnan så kan du klättra upp till den bästa åsnan. Just have patience and do the work, do the practice. Så kommer det att gå framåt, kära vänner. Och migrän, Maria. Har du mycket stress? Stressar du mycket? Påverkas min karma och även min mammas karma av min pappas handlingar gentemot min mamma? Har ingen kontakt med honom men känner stor ilska men samtidigt stor lättnad att undvika tal med honom. Påverkas min karma och även min mammas karma av min pappas handlingar? Ja, det påverkas beroende på hur ni handlar utefter när ni har honom här. Du pratar om din pappa. Din pappa är fortfarande en del av dig. Kommer alltid vara. Du har inte släppt honom helt. Du är fortfarande och bär på ilska. Ilska kommer att skada dig, Cecilia. Stoppa det med en gång. Förlåt honom för vad han har gjort, för vad han gör. Forgive him. Send him love, send him blessing, send him peace. Ilska sätter sig här. Du kommer bli sjuk. Du kommer att skada dig om du går runt och är arg för mycket. Du kommer att skada de inre organen. Tänk så här. When you're angry, try to smile. It's pretty easy. But if you're happy, try to be angry. It's almost impossible. Då kan du förstå hur mycket energi det tar att vara arg. Jobba med det, jobba med dina emotioner. Cecilia, emotioner jobbar vi med när vi jobbar med navelcentret. När vi jobbar med magen. Så jobbar vi med våra emotioner. Det betyder också att du har inte ett fullt utvecklat hjärta som fungerar ordentligt. För hjärtat sitter också fullt av emotioner. Så du behöver jobba med ditt hjärtcenter. Du behöver jobba med centret i naveln för att kunna avancera dina emotioner och hantera dina handlingar bättre. Det gäller alla, inte bara dig, Cecilia. Påverkas min karma? Ska vi se så jag får svara dig ordentligt. Jo, alltså han gör ju negativa saker så det påverkar ju hans karma. Utefter hur din mamma väljer att reagera. Hon väljer att vara arg och göra dåliga saker tillbaka. Dåliga saker mot andra, of course. Men hon kanske väljer att göra någonting gott så det är god karma av det. Precis. Fortenberg. Men all this is duality. För glömmer allt det här är dualitet. Det har inget med verkligheten att göra. I verkligheten finns inget negativt, positivt. Allting är ett. Och det finns inte olika nivåer av allt. Allting är ett och detsamma. Och det är också viktigt att förstå. Men för att vi ska kunna kommunicera allting som sker så är det också olika densiteter, olika dimensioner av allting som vi behöver förstå. Och Vesta Laila, ni är så fina tillsammans. Tack så mycket.
Jag jobbar ju som hypnoterapeut, hypnos. Och efter att mina klienter har gjort processen och frigjort energi, till exempel förlåtit sina föräldrar, sig själv och så vidare, så är det väldigt vanligt att energin förändras till dem direkt efter att föräldrar beter sig till exempel annorlunda, som att energin har förändrats efter sessionen. Det är väldigt fascinerande. Ja, jag förstår. Så funkar det, för vi är själsligt kopplade, karman är kopplad, så när en gör en förändring så går det också ihop genetiskt. Både till de du lever med idag och de du har, som har passerat tidigare. Det är grymt. Hypnos är coolt arbete tycker jag. När jag blev matförgiftad, okej, du fick migrän och blev matförgiftad. Okej, vad äter du för någonting? Är du vegetarian, Maria? Jag rekommenderar att bli vegetarian. Bums. Otur, det finns ingenting som heter otur, utan det har med karma att göra, precis som det här ämnet har att göra med. Så du behöver se upp med hur planeterna ligger och vara väldigt vaksam och ta det försiktigt med allting du gör om du känner att det är otur i ditt liv. Det är en negativ spell av en negativ karma som påverkar dig i ditt liv. Så den kan vi rensa upp. Jag har också ett program där jag gör energiklippning, där jag kan gå in och dra bort negativ energi i form av människor, händelser som du har i ditt liv. Om det är någon som är intresserad av det så kan jag göra det personligen med er via distans, som kan hjälpa er massor. Så just let me know. Jag finns till tjänst på många olika sätt om du behöver vidare hjälp. Jag har aldrig träffat pappa, påverkas jag ändå av hans karma. Ja, det gör du. Vi måste förstå att allting är inte fysiskt. You never met God in a physical form, you think. But God always exists within you. Right? Yes, bra. Älska och förlåt. Det är allt vi kan göra. Han misshandlade min mamma svårt. Hon har förlåtit honom. Jag har svårt att göra det, men får arbeta på det, ja. När du kan förlåta Cecilia så kommer du att få fred i dig själv. Då kommer peace uppstå. Före det så kommer du inte kunna känna frid i dig själv. Hej Anisha. Ja. Så för att du ska kunna få ro och fred i dig själv så förlåt. Let go. Som jag nämnde tidigare, Father forgive them. They don't know what they are doing. Jesus han sa det. Förlåt dem, de vet inte bättre. Som du möter en tiger i skogen, Cecilia, som försöker äta upp dig. Det är ett naturligt beteende av tigern. Utefter där din pappa är, det är ett naturligt beteende för honom att göra negativa handlingar. För han vet inte bättre. One day he will pass through that. Han vill bli förlåten, han vill förlåta sig själv och hans consciousness will evolve. Han vill aldrig skada någon mer gång. Antingen i detta livet eller i framtida livet. Förstår ni? Så it's an evolution of consciousness. When the consciousness expands, we grow. We act more pure and more devotional from the heart. Mer medkänsla och mer ödmjukhet. Mindre ignorans och girighet. Så en del av processen bara att växa. Förlåt honom. Jobba på det varje dag. When you're ready, you will find peace. Så jag vill tacka er. Om det inte är någon som har någon mer fråga så vill jag tacka er för att ni deltog idag. Och förhoppningsvis så kör vi nästa vecka igen med en ny topic som vi tycker om. Imorgon kommer jag vara live klockan 9 på morgonen på min sida. Så då är ni välkomna att tuna in. Då kommer jag prata om mantra och healing. Så ska bara se en sista fråga här. Jag förlåter alla svårt ibland och det känns i hjärtat. Ja, det är inte lätt att förlåta. Börja förlåta dig själv för allting du har gjort som inte är positivt. Därifrån kan du börja förlåta andra lättare.
Är inte vegetarian men äter inte kött så ofta. Bytt ut mjölken mot havredryck sedan länge. Drack en kaffe som säkert hade gammal havremjölk. Kan man se den tjänsten. Okej. Ja, ibland kan vi bli förgiftade av olika saker. När vårt medvetande blir expanderat nog så kan vi bara titta på maten, drycken som finns. Vi kan känna om det är nog med prana i den. Om havredrycken, kexet, kaffet, teet, äpplet, sellerin, köttbiten, whatever resonerar med nivån av energi vi är på, så känner vi, is this prana good for me? Will this serve me or not? Det kan vara ibland jag ser vegetarisk mat. I feel there is no prana in it, I will not eat it. I'd rather fast och be my own energy. Så det kommer ni också kunna uppleva. Ni märker att wow, I'm on this level now that I can just watch the food, sense the food, if I want to eat it or not. Så då kan du alltid förvarna dig själv med såna här saker så du inte åker på förgiftningar eller onödiga saker som sker med maten som får dig att bli tamasik eller för adjustic, right? Du blir för sliten, trött, seg, du blir för aktiv, för aggressiv, för emotionell, right? Food produces mind and emotions. Yes, så du kan gå på shivasidananda.com. Jag har inte lagt upp personlig coaching på sidan än, men det finns möjlighet att få. Ni kan få en timme med mig där vi kan göra precis vad du önskar. Allt från healing till att jobba med karma, mantra, initiering, infraröd healing. Det finns massor av grejer. Men jag har massa kurser på hemsidan där du kan gå på courses. Där du kan se flera olika kurser som finns. Och de flesta är på svenska. Så, yes. Så om du vill ha olja och Laila så är det bara att kontakta Laila så löser hon olja för dig. Jag har också en väldigt cool app som vi använder som finns på hemsidan som heter Quantum Health som kan hjälpa dig med stress, smärtor, fokus, immunförsvar, inflammation, lite av varje som jobbar på kvantumnivå. Som också inkluderar olika enzymer, vitaminer, mineraler, fettsyror och annat som kopplas till dig. Så du spelar in din röst. Rösten har en vibration. Vibrationen på aloe vera, vibrationen på chlorella, vibrationen på vitamin C. Ser vilken vibration du är på och matchar dig. Ju högre vibration på supplementen och vitaminerna, ju större chans att det matchar med dig. Så du kan alltså få till dig all den näring på en kvantumnivå, vilket är helt fantastiskt. Så den använder vi på en daglig basis. Och skulle ni vara intresserade av den så kan ni också kontakta mig så kan jag skicka en länk dit som ni bara kopplar er på. Betala på månadsbasis och så kan ni använda den appen så mycket ni vill. Den är helt otrolig och kommer att kunna hjälpa er jättemycket. Så där vill jag bara tacka för idag. Jag finns, ni har mitt namn, ni kan bara skriva till mig om det är något personligt eller så kontaktar ni Celine och Alexandra så hjälper de er vidare för vad ni behöver. Annars så önskar jag er en fin dag och välkommen nästa gång. Om Namah Shivaya. Thank you.